Alanen. Holt Andersson. Alltid spelbar. Nej, det var inte Holt Andersson. Det var så mycket som Öling. Också alltid spelbar. 1-0 för hemmalaget. Och det är inhopparen Nambi som gör det. Det är 1-0 för Växjö. Och det är Violah Nambi, inhopparen, som har varit inne i 4 minuter. När hon trycker in 1-0 i den 80... Ja, vad tickar den upp på? 3:e minuten. Där ser man, jag trodde inte den bollen skulle gå fram till Nambi och avbröt det snacket om anfallet där, men det gjorde den.